Hi everyone. Welcome to me, Annika Göran Rodell, and my vlog about artful leadership for change. And a new episode of Conversations in the Blue Sofa with my mother Gerd Göran, artist 103 years old. God morgon. God morgon. Jag har en idé idag. Ja, det är intressant. Jag fick en bok av dig i julklapp av Merlin Sheldrake som handlar om svampar och hur deras mycel skapar ett sammanvävt liv. Den heter på svenska ett sammanvävt, vad heter den? Den heter på svenska ett sammanvävt liv. Och jag tycker det är så, jag får läsa den nu och jag blir så jag blir helt förundrad över det otroliga nätverk av kommunikation som sker under jord tack vare svamparnas mycel liksom. Hur de utväxlar med träd, med buskar, med andra växter, utväxlar olika näringsämnen som man behöver ha. Det kan ju vara allt från fosfor och kväve och allt möjligt, men hur intrikat liksom det här sammanvävda livet är, att allting hänger ihop där nere under jorden. Och då tänkte jag, hur är det för oss? Jag har ju en känsla av att vi också hänger ihop på olika sätt, vi människor. Vi är inte alltid så vi kanske inte alltid är så medvetna om det, men vad tror du om det? Då kan jag komma att tänka på, jag har ett minne som står så tydligt klart för mig och är väldigt märkligt tycker jag. Men jag ska försöka berätta om det. Jag är 8 år och bor i det stora norska huset vid Klarälven. Och med 3 generationer så är det alltid mycket folk ut och in. Så vi lärde känna varandra väldigt bra. Och ofta. Men så är det, och i det här huset har det 3 stora verandor och nu ska vi gå till västverandan för där var det eftermiddagskaffe. Och så går vi dit, jag ser vi går ihop många och men plötsligt så går jag förbi en chiffonnier som står på vägen ut och jag är tvungen att stanna. Jag känner en sån oerhörd dragning till. Jag måste stanna där. Och inne i vrån längst in så står med mycket familjefotografier. Så fastnar jag för den där ovalen infattat foto som var. Och där inne det var onkel Tom. Det var så starkt så att denna 8-åring får till papper och penna och det var och jag skriver så här: kära onkel Tom, jag längtar så på onkel Tom så jag blir alldeles sjuk när jag tänker på onkel Tom. Precis så. Och detta kommer iväg och med adress Spanien. Men sen 25 år senare då får jag ett brev ifrån onkel Tom. Där jag får höra om det räddningsbrevet han fick en gång. Det vill han tacka mig för. Där står att när mitt brev kom, den dagen hade han tänkt att nu göra slut på sitt liv. Men det var så påtagligt för honom att det skulle han inte göra. För han fick det här brevet från en 8-åring? Ja, med dessa ord. Så var det, så beskrev han. Och med tiden hade det gått väldigt bra. Han hade gift sig och hade en bra plats och var vid Stockholm då. Och han ville tacka mig på något sätt. Och det tyckte han att få bjuda Niklas och mig på en konstresa ner i Europa var något han önskade. Och ja. Men du tänker då att på något vis fick ni kontakt? Vad tror du om det? Sitter vi ihop på något sätt?
Ja, när du säger det, jag har alltid tänkt att det var någon slags, ja, att det var någon gudomlig, vad ska jag säga, någon änglavakt på något vis. Ja, hur ska man, vad är det ena och vad är det andra? Men jag kan mycket väl tänka mig de där gångarna som vi inte riktigt förstår, tankevärldar. Ja, eller att vi kanske relationsmässigt faktiskt sitter fast i varandra på något sätt. Ja. Jag kan nästan tänka mig som en väv liksom. Men nu, ja, detta var ju genom alla åren sen hade vi kontakt och resten var så kom det en gåva. Så att nog är det fantastiskt och det här brevet vad det fick för verkan. Ja, och att det kom iväg. Ja, att det fattar jag. Det tycker jag är mest konstigt. Att det kom frimärken och att det bevisligen kom iväg. För du hade ju inte tänkt på det där sen. Nej, utan det kom, och det var härligt att få skriva det där, men sen går den ner bort alltihopa. Och så kommer detta brev 25 år efteråt till oss. Och han hade haft det där brevet med sig hela tiden. Ja, han hade tydligen haft det med sig och haft det innanför sin väst i alla fall i början av denna tid. Som en amulett. Men kan du tänka, det är en fantastisk historia. Ja, sann är den. Så vad är det för spännande sammankopplande vävar som vi är del av? Hur är vi egentligen sammankopplade? För vi är ju en enhet med allting annat. Och vi är ju sammankopplade med svamparna också. Vi lever ju i symbios med... Ja, men allting tror jag är mycket märkvärdigare än vi någonsin fattar. Ja, vi fattar inte så mycket. Vi bara lever på allt det här finns. Tänk om vi förstod mera, då skulle vi kanske vara mera rädda om det också. Och jag vill gärna få vara med lite till och se hur det går. Ja, men det ska du väl? Ja, absolut. Ja, men vi kanske stannar där då. Ja. Vad bra. Ska vi... So, thank you for being with us today. And we hope you be back with us next week. So, bye. Bye.